olagliga busigheter. Eller busligheter. Ja, den första. Jag var kanske runt 3 år. Kanske 4-3. Eller ja. Då bodde jag i Borlänge. Då bodde jag granne med en som hade hund. Och den hunden liksom bara den sket ner min tomt. Och jag bara, den där hunden ska få spö. Och på natten gick jag ut, grävde bajs, eller dens skit, och slängde på dens hus. Men då tänkte ni bara, va? Dens hus? Var det ett rätt hus? Och då hade ni rätt. Det var inte rätt hus. För jag bodde... jag känner en som bodde där. Alltså det är min typ, vad ska man säga, mammas mamma typ. Eller låtsasmamma eller vad man ska säga. Då det var deras hund. Alltså mammas mamma. Eller mammas mammas hund. Så jag tror det var den hunden. Men jag visste inte direkt, jag kände inte liksom dem på direkten. Så jag tror att hunden som sket på vår tomt bodde liksom mitt emot oss. Och Susanne bodde typ höger. Snett åt höger. Och då slängde jag på det huset som var mitt emot mig. Och då var det fel hus. Och då liksom gick bara, vad fan håller du på med? Du kan inte kasta bajs på vårt hus. Jag bara, men är det en hund och bajsat? De bara, jag har ingen hund. Och så bara, kom. Springde och sprang. Hon bara, vad är det som har hänt här? Den där ungen har kastat bajs på vårt hus. Men då sa jag så här, men det där är en hund. Då sa Susanne, nej, det var vi som har en hund här. Och man bara, no. Jag bara, nej, tog jag fel hus. Ja, jag fick fett mycket skäll. Jag fick måla om det, eller jag fick ta bort bajset och torka bort det, men det tog typ 2 timmar. Och sen den andra saken. Då var jag kanske runt 5 år kanske. Och då var jag så smart. Eller jag och min kusin gick ut. Vi kan kalla honom Bertil. Då kom på Bertil världens idé. Vi såg ett hus, jag och Bertil. En bil. Och vi bara, men kolla bilen, Alex, kolla bilen. Jag bara, Bertil, vad är det där? Han bara, det är en bil så vi kastar sönder det. Jag bara, nej. Han liksom snacka tills jag, ja okej. Och han tog världens stenar och bara, flum. Och jag tog liksom bara pinnar och bara, jätteroligt. Man bara, men kom igen, ta en gusko. Och jag bara, eller ta en sån här typ. Sån här liten sten. Jag bara, flum. Och jag har världens prickighet. Eller jag har typ, jag är bra på att träffa. Jag liksom bara, flum. Och den stenen, den kom på framrutan och hela framrutan bara, flum. Det gick totalt sönder. Det var ett hus, ett hög vid bilen. Och då var jag helt nedsläckt och bara, det är ingen där, det är helt runt. Och då sprang vi hem. För vi var oroliga ifall någon såg. För vi tror att vi såg någon i skogen. Fast det var typ bara en katt. Och vi var så jävla rädda, vi var sprang. Och det huset som var bredvid bilen, det var helt nedsläckt då. Och då liksom bara ringde, era unga kastade sten på vår bil. Men bilen var helt övergivet förutom att de liksom snackade var deras bil. De fick så jävla mycket skäll av morsan och pappa och deras. De så ringde liksom, kom förbi och bara, varför gjorde ni så här? Och Bertil hade liksom bara, för att vi kan. Och han liksom, den där tjejen, hon liksom hon gjorde världskäftsmäll på Bertil. Och jag bara, nej! Och vi fick skitmycket själv. Den tredje saken. Det var ett prank. Jag skulle göra ett prank. Det var på min förra kanal. Då var jag kanske 7 år.
Men nu, den har jag tagit bort. Jag förstår inte, jag hade typ 23 prenumeranter. Jag tog bort den. Jag tog bort liksom hela kanalen, alla videos, så jag vet inte varför jag var dum i huvudet. Då hade jag liksom varmt vatten med hink. Liksom bara, jag ska prank på Lukas. Varmt vatten, jag håller på att bränna mig själv. Liksom bara, flum, han låg och sov. Och jag liksom bara hällde varmt vatten i honom. Han bara, aj! Sen han var så röd. Så han gick ner för trappen bara. Och så bara, flum, svider. Han bara, ska jag ta is? Han bara, nej. Så typ en vecka efter, då hämtade jag is och salt. Jag hade salt över hela armen. Sen is bara, flum. Sen gick det en hel natt. Han bara, kolla min arm! Det var liksom... har ni sett Forrest Shaw? Ni vet hans fluffiga ull. Och det var så jäkla fluff. Det är alltså inte fluffigt, men det var tjockt, liksom bulligt. Och han kände sig så jävla cool och så bara, men det sved varenda minut. Typ. Han så bara, aj! Jag är cool, aj! Jag är cool, aj! Och sen alla mobbar han. Alla mobbar. Jag förstår inte varför. Alla mobbar ner han. Han började till och med grina och springa. Han bara, Och sen sa han så, sluta mobba min kusin. Det var jag som gjorde så. Alla bara, varför gjorde du så? Jag bara, jag skulle göra ett prank. Han bara, yay! Jag bara, nej, jag inte klappa. Det var allt för den här videon. Glöm inte prenumerera, likea, så ses alltså nästa video. Kanske, jag vet inte när, men då syns alltså nästa video. Hej då! Vi socialiserar, låt mig göra det.